go. Off to the Rockies for you, Smokey. Now, you do realize that was a D-Pelter turbo. Officer, please. It was that Verminator. He sold it to me. This has nothing to do with me. Hey, it was in your yard. Your name's on the contract, so you can tell it to the judge. No, it's not my fault. Let go of me. Ma'am. I can't be arrested. Excuse me. I'm president of the Homeowners Association. Take her down. He's getting away. Get her. Ma'am! Yeah. Oh, okay. Play? Oh, no. No, no. No, no! Sådär, ja. Iväg till Alaska med dig, Nalle. Du inser väl att det där var avpälsaren Turbo? Och snälla konstapeln, det var krytfixaren. Han sålde den till mig. Jag har inget med det här att göra. Vänta nu, den var på din tomt. Ditt namn står på kontraktet, så räkna med rättegång. Nej, det var inte mitt fel. Släpp mig! Frun! Ni kan inte gripa mig! Ursäkta mig! Jag är ordförande i Villaägarnas förening! På henne! Akta, hon smiter! Tana! Frun! Lycka? Åh, nej. Nej, nej. Nej, nej. Bajubadum, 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 bajubadum.